Så, varmt välkomna till dagens webbinar från RFSL. Jag heter Åsa Werner och arbetar på RFSL utbildningsenheten. RFSL då, Riksförbundet för homosexuellas, bisexuellas, transpersoners, queeras och intersexpersoners rättigheter har funnits sedan 1950. Mer om mig. Jag är utbildad folkhälsovetare och har vidareutbildning inom sexologi. Om det här webbinariet, vi kommer hålla på i ungefär 15 minuter. Och det kommer inte vara möjligt att ställa frågor under tiden. Däremot så lägger jag ut kontaktuppgifter på slutet. Så det går jättebra att höra av sig om man har frågor till oss på utbildningsenheten. Eller om man vill boka någonting eller vad det nu kan vara. Det är också så att det här webbinariet spelas in och kommer ligga tillgängligt att titta på sen i efterhand om det skulle vara någonting som man tycker är spännande. Så, låt oss komma igång. HBTQI, varför är det en fråga för chefen? Ja, för att säga någonting om det så tänker jag att vi vill backa tillbaka till och prata om varför ska vi arbeta med HBTQI-frågor på arbetsplatsen från första början. Så. Och det första skälet egentligen, eller det första jag vill ta upp där, är ju helt enkelt för att vi måste. Det är ju så, vi har en viss typ av lagstiftning som reglerar att vi ska och bör arbeta med likabehandling och inkludering på olika vis. Bland annat har vi arbetsmiljölagen som reglerar vissa saker kring tillgänglighet, men allra främst kanske den psykosociala arbetsmiljön. Vi har också diskrimineringslagen som delvis har ett förbud mot diskriminering men också har krav på att vi ska arbeta förebyggande mot diskriminering på arbetsplatsen. Vi har också andra lagar som kan gå in och reglera detta. Det kan ju också vara bland annat brottsbalken och regeringsformen och så vidare som liksom tangerar detta med allas lika värde och att vi ska känna oss trygga på arbetsplatsen och så vidare. Till de här olika typerna av lagstiftning så har vi ibland olika styrdokument som försöker förklara och försöker på något vis konkretisera hur det är tänkt att vi ska arbeta med de här typerna av frågor på vår arbetsplats. Där kan man ju bland annat nämna att ibland har vi någon typ av värdegrund som berättar så var vi står i olika värdefrågor på arbetsplatsen. Det kan finnas olika typer av policies som försöker förklara hur vi bör bete oss på olika sätt. Vi kan ha olika slags planer. Ibland finns det mångfaldsplan, det kan finnas jämlikhetsplan, kanske jämställdhetsplan eller likabehandlingsplan och så vidare. Som också försöker berätta hur vi tänkt att vi ska jobba. Vi kan ha olika slags bemötande dokument kanske i vissa verksamheter. Det kan finnas uppförandekoder och så vidare. Dock vill jag ju liksom påpeka här att följa lagen. Det är ju någon slags miniminivå. Som vi har på arbetsplatserna för någon slags mångfald i arbetslivet. Det finns så mycket, mycket mer vi kan göra. Det andra skälet till varför vi bör arbeta med den här typen av frågor eller ska på arbetsplatsen, det är att vi med all sannolikhet vinner på det. Det finns ju stöd i forskning och så för att arbete med likabehandling och HBTQI-frågor kan medföra en rad positiva effekter. Bland annat bättre arbetsmiljö och trivsel i personalen, högre prestation på arbetsplatsen, att man anses vara en attraktiv arbetsgivare, att vi stärker vårt varumärke, att ledningens kommunikation utvecklas i en bra riktning. En mångfald kan ju också bidra till fler perspektiv på arbetsplatsen och det i sin tur kan leda till att vi får en bättre problemlösning och innovation tillsammans. Det kan också vara så att ett arbete för lika rättigheter och möjligheter och HBTQI-frågor kan motverka vissa negativa saker som vi kanske inte vill ha. Bland annat skulle man kunna nämna här om det finns en hög sjukfrånvaro kanske, om vi har en hög personalomsättning, om det finns svårigheter att attrahera nya medarbetare. Om verksamheten kanske framstår som traditionell och bakåtsträvande så kanske det hade motverkats. Om det finns kanske en risk att förlora kunder baserat på värdefrågor så skulle det också kunna motverkas. Det tredje skälet till varför vi ska arbeta med den här frågan på arbetsplatsen är ju för att vi har mänskliga rättigheter, helt enkelt. Redan 1948 så skrev ju FN i sina konventioner den här klassiska skrivelsen att alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. Och det är någonting som Sverige har förbundit sig till att jobba med.
och då också såklart våra arbetsplatser. Okej, om jag då är chef, om vi går till den, varför bör jag då arbeta med HBTQI-frågor? Jag brukar när jag pratar om det här tänka på bland annat en fråga eller en bild. Här då. Det är ju faktiskt så att du som chef har ett ansvar. Och då är det bland annat för att du är en person som är synlig. Du är en person som sätter normer och förväntningar på arbetsplatsen. Och du är en förebild för de anställda. Och med lite fler ord så skulle man kunna säga att det här handlar om delvis att ta ställning. Det är ju faktiskt så att du, eftersom att du i rollen som chef är synlig för dina kollegor, så har du väldigt stora möjligheter att påverka de normer och förväntningar som finns på arbetsplatsen. Om du som chef tar en tydlig ställning för människors lika rättigheter och värde, så kommer det göra skillnad. Om också ledningen i stort gör det, så kan det vara väldigt viktigt, för det kan ge en legitimitet och utrymme åt det här arbetet. Och det är såklart värdefullt. Eftersom arbetet för lika rättigheter och möjligheter vilar på, precis som jag var inne på, de här mänskliga rättigheterna, diskrimineringslagstiftningen, regeringsformen etc. Så är det så att du som chef har en ganska tydlig värdegrund att luta dig emot, om du skulle vilja det. Om du som chef agerar i såna här situationer, så är det väldigt viktigt att ha ett väldigt starkt signalvärde. Du är ju i din chefsroll inte en neutral person. Oavsett om du är tyst eller om du säger någonting, så skickar du tydliga signaler till dina medarbetare om var du står. Alltså vara tydlig med vad som gäller på arbetsplatsen och vara en god förebild för personalen. Lite sammanfattningsvis att komma ihåg här. Du som chef, du behöver fundera på och veta vart du står och vad som driver dig i arbetet och vad som är syftet. För det spelar faktiskt roll, det du gör. Det vi också ska komma ihåg är att tystnad kan tolkas som ogillande. Och att inte göra någonting är också att ta ställning, så att vi bör komma ihåg det. När jag är ute och träffar verksamheter och pratar om den här typen av frågor, arbetsmiljö, HBTQI-frågor och så vidare, så möter jag ibland på olika typer av kommentarer och tankar så, kring det här ämnet. Några exempel skulle kunna vara detta. Ja, men på den här arbetsplatsen så bemöter vi faktiskt alla lika. Eller, de här ämnena handlar ju bara om sunt förnuft, det är bara att bete sig. Eller, på vår arbetsplats är det ingen som behandlar någon annan illa. Och jag tänker att det är givetvis så att vi känner så här och att de allra flesta skulle också säga så här. Ingen skulle ju säga så att jo, men på vår arbetsplats så är det faktiskt så att vi bemöter HBTQI-personer lite sämre och vi bemöter heterosexuella cis-män lite bättre än andra. Samtidigt är det så att läser vi på lite grann och kollar på forskning, så ser vi rätt tydligt att det verkar se ut som så, utifrån berättelser och utifrån studier på arbetsmiljö, att omgivningens bemötande är olika utifrån då personers könsidentitet och sexuell läggning. Och jag tänker också att vi ska komma ihåg här, just det här att det finns väldigt starka och snäva samhällsnormer. Det kommer ju också påverka våra arbetsplatser. Vi är ju inte immuna mot dem bara för att vi befinner oss på jobbet. Men det går ju att jobba med. En annan fråga jag ofta får, det är just så här, vad har egentligen sexualitet och kön att göra med jobbet? Och där tänker jag att för att säga någonting om det, så kan man börja säga någonting om vad öppenhet är på arbetsplatsen, eller när syns kön och sexualitet på arbetsplatsen? Öppenhet, det kan till exempel vara att kunna berätta vad jag har gjort i helgen. Att bli tilltalad med det namnet som jag själv väljer. Att folk använder det pronomen som jag föredrar. Att jag kan få skjuts till jobbet av min partner och inte behöver liksom hoppa av någon kvarter innan och gå sista biten. Att jag kan ha en bild av min familj på skrivbordet eller kanske i skåpet.
att jag kan vara vän med mina kollegor på Facebook om jag vill det. Det är ju det. Det syns. Och det är frågan om vem det är som vi anser sticka ut. Och där bör man ju absolut lägga på ett normkritiskt perspektiv här. Det finns studier som har tittat på detta med öppenhet och arbetsmiljö. Bland annat en studie från LO där 2/3 i den här studien ansåg att det gick bra att vara öppen med en normbrytande sexuell läggning eller könsidentitet på jobbet. Och då kan vi då fundera på vad de hade svarat om vi frågade, går det att vara öppen med en normföljande sexuell läggning eller könsidentitet? Om det har varit skillnad där. Det var också så i samma studie att 44% uppgav att de skulle säga ifrån om det var någon som skämtade på HBTQ-personers bekostnad. Så mindre än hälften. En annan studie har tittat på social arbetsmiljö i Göteborgs stad. Och där, några viktiga fynd i den studien, det var att HBTQ-personer var på arbetsplatsen mer utsatta för trakasserier och kränkningar. Det var också så att personer som inte var HBTQ-personer uppfattade inte de kränkningarna som skedde i samma grad som HBTQ-personerna gjorde. Så att det var synligheten var liksom inte samma där för olika grupper. HBTQ-kompetens fanns till en ganska hög grad, men det var också samtidigt vanligt att det skedde en del subtila kränkningar som kanske är svåra att uppfatta ibland. En tredjedel ungefär av HBTQ-personerna i studien upplevde att det var som mest några få på deras arbetsplatser som skulle säga ifrån om det skedde kränkningar mot HBTQ-personer. Det var också så att i den här studien så visade sig att HBTQ-personer upplevde en mindre trygghet och acceptans på sina arbetsplatser och hade ett sämre psykiskt välbefinnande. Så det verkar finnas saker att jobba med. Och här kommer det fina, va? Att som chef kanske sitter nu och tänker så här, oj jösses, vad ska vi göra? Jo, men det finns supermycket att göra. Jag tänker på 2 perspektiv, främjande och förebyggande. Om vi börjar i det främjande, vad kan vi göra för att stärka det positiva, för att bygga upp goda strukturer? Delvis att använda de forum som finns för reflektion, både individuellt och tillsammans, och prata om gemensamma normer och värden i verksamheten. Till exempel att vi skulle kunna ha punkt på APT eller så. Vi behöver se över intern och extern kommunikation. Vi vill gärna såklart utbilda kommunikationsansvariga i normkritisk kommunikation. Vi kan ta tillfälle att granska vad vi har för typ av blanketter och formulär och datasystem och så vidare och titta om de är inkluderande. Vi kan se över klädpolicies och se så att de är tydliga och så att alla kan använda verksamhetens kläder. Vi kan bilda, uppmuntra eller stötta HBTQ-nätverk på arbetsplatsen. Vi kan lyfta frågor som rör likabehandling och HBTQI till exempel i de kommunikationskanaler som vi har. På intranätet, i personaltidning, i nyhetsbrev eller vad som nu finns. Vi kan arbeta med att synliggöra verksamhetens policy eller värdegrund eller ställningstaganden när vi har möjlighet för personalen. Några exempel på det vi kan göra som är förebyggande, alltså vad vi kan göra för att förebygga risker för arbetsmiljö eller för diskriminering. Detta med att överhuvudtaget ha olika typer av policies och skrivna värdegrunder och olika typer av handlingsplaner, det är exempel på förebyggande insatser. Om vi till exempel gör olika typer av rutiner och skrivningar om antidiskriminering och bemötande samt riktlinjer för hur vi kan hantera om dessa bryts, både internt och externt, till exempel gentemot samarbetspartners eller så. Vi kan använda oss av medarbetarundersökningar och medarbetarsamtal för att lyssna in vad medarbetare har för olika typer av upplevelser och även återkoppla resultat och eventuella åtgärder. Vi kan erbjuda chefer stöd och utbildning i att hantera konflikter och svåra samtal som kan uppstå. Vi kan skapa en beredskap för att hantera personals utsatthet för till exempel hat och hot. Vi kan arbeta med gemensamma förhållningssätt, hur vi kan agera om det sker kränkningar och trakasserier. Vi kan kartlägga upplevelser av kränkningar och diskriminering som finns i verksamheten. Ja, lite sammanfattningsvis så är det ju det att när vi arbetar
utifrån en ledarskapsnivå, så tänker jag mig med det här som jag har pratat om nu, att det vi siktar på, det är att vi både vill och kan skapa en arbetsplats som gynnar allas möjlighet att få sin röst hörd, bli tagen på allvar, att tryggt kunna vara sig själv, att ta del av det sociala samspelet på arbetsplatsen, att kunna avancera i karriären och att inte utsättas för trakasserier eller diskriminering. Ja, ungefär så långt hade jag tänkt att jag skulle prata idag. Och jag har ju pratat då lite kort, eller vad man ska säga, om just att vara chef och arbeta med HBTQI-frågor. Ett litet tips som jag har idag, undrar om jag döljer själva grejen här, är att vi håller moduler, fristående moduler, just inom arbete med HBTQI och ledarskap, som kommer ges bland annat nu under hösten 2020. Så det går bra att anmäla sig till alla eller enstaka tillfällen. Läs gärna mer om det på vår hemsida. Om det skulle vara något annat som du undrar över, så går det jättebra att kontakta oss på utbildning@rfsl.se. Med det så vill jag säga tack så jättemycket för idag.